So we better begin. So I say very welcome, Father Wilfried Riefen. It is really my privilege to evoke this morning for you one of those church leaders who was more than others open for the work of the Holy Spirit in his church. Det är mitt privilegium att tala om för dig. Om en av de stora kyrkans ledare som mer än alla andra var öppen för arbetet av den heliga anden i kyrkan. Kardinal Leo Joseph Sunes. Kardinal Leo Joseph Sunes. He was born in 1904 and he lost his father when he was only 4 years old. Han var född i 1904. Förlorade hans far när han var endast 4 år gammal. His mother, with the aid of an uncle, raised him in rather difficult financial circumstances. Hans mor, med hjälp av en farbror, uppfostrade honom under svåra ekonomiska problem. He was very bright, and after brilliant studies in high school, he entered the seminary. Han var väldigt begåvad och efter briljanta studier på gymnasiet så började han på prästseminariet. And Cardinal Mercier, who was the archbishop at that time, saw immediately that the seminarian had a great potential to serve the church in important tasks. Cardinal Mercier, som var ärkebiskop vid tiden, så ordet medelbart att denna prästseminarist hade stor potential att tjäna kyrkan i viktiga uppgifter. He sent him right away to the Belgian College in Rome, where he studied philosophy and theology. Han skickade honom direkt till den belgiska universitetet i Rom, där han fick plugga filosofi samt teologi. And what was not common, the cardinal invited Leo Sunes each year during the summer vacation to come and visit him. Och än mer förvånade, varje sommar så blev han inbjuden att bo och hälsa på kardinal Mercier. And this cardinal, who was enormously respected in Belgium as a hero who resisted the German invader during the First World War, followed closely the curriculum of his pupil, and he guided him. Denna kardinal, som var djupt respekterad i Belgien, som en hjälte, som hade stått emot den tyska invasionsarmén under andra världskriget, första världskriget, följde nära utbildningen av hans student och vägledde honom. After his ordination on September 4th, 1927, the young priest was first for 1 year a teacher in the high school. Efter hans ordination på den 4 september 1927, den unga prästen var under ett år lärare i en gymnasium i Bryssel. And then Cardinal van Rooij, who succeeded to Mercier, appointed him as a professor of philosophy
in the diocesan seminary. Efter ett år, kardinal Van Roy, som hade efterföljaren till kardinal Messier, valde honom som en professor av filosofi i stiftets presseminarium. And this was already important because he had a great spiritual influence on many priests who were his students in the seminary. Och det här var viktigt för han fick stort inflytande på många av hans studenter som studerade under honom på presseminariet. In the autumn of 1940, after the beginning of World War II, the Belgian bishops appointed him as a vice-rector of the Catholic University of Louvain. I hösten 1940, efter början av andra världskriget, de belgiska biskoparna valde honom som vice-rektor för den katolska universiteten av Louvain. And then I went again through this portrait of Cardinal Soenens by Miss Hamilton, really a distinguished English old lady who wrote a wonderful portrait of the Cardinal in 1975. Okay, I'll vend me again till boken skriven av Elizabeth Hamilton, en väldigt vacker och stolt engelsk dam som skrev en porträtt av kardinal Soenens i 1975. And going rapidly to it, she reminded me here of an important story. Och att förflytta sig snabbt till den så påminner det mig om en väldigt viktig berättelse. Because one day the vice rector was summoned to see the German commander of the district. Plötsligt en dag så påkallades vice rektorn att hälsa på tyska kommandanten av distriktet. After 1 hour passed, Soenens didn't yet return, and it was feared that he too had been arrested. Efter en timme där kardinal Soenens hade inte hört av sig, hade inte kommit tillbaka, så var det stor rädsla att han hade också blivit infängslad. The truth was otherwise. Men så var inte fallet. The commander, a Protestant, spoke for a few minutes about the grievances of the German authorities towards the university. Den tyska kommandanten, som var protestant, talade om några minuter om missnöjet som den tyska myndigheten kände mot den här universitetet. And then for over an hour he talked about the overriding need for Christian unity. Och sen i en hel timme så pratade han om den allra största behov av kristen enhet. And he said, what matters most is that we should experience together the communion of the Holy Spirit. Och det som ligger mest vid på är att vi ska uppleva samvaro med den heliga anden. And Soenens never forgot this conversation. And he said later on that the motto he chose as a bishop, In Spiritu Sancto, was an outcome of this conversation. Kardinal Soenens hade aldrig glömt det här samtalet. Han sa senare att en motto som han valde som biskop, In Spiritu Sancto, var en följd av det här samtalet. And for him, the most difficult period covered the last 15 months of the war. För honom den mest svåra tiden var de sista 15 månaderna av kriget. The rector had been imprisoned by the Gestapo. The rector hade blivit infängslad av Gestapo.
And the vice-rector assumed full responsibility in a very inflammatory period in which the slightest incident could assume enormous proportions. Och vice-rektorn fick ta fullt ansvar under en väldigt lättredig period där det minsta misstag kunde lätt få stora konsekvenser. And in these circumstances he always remained calm and optimistic. Men under dessa förhållanden så förblev han alltid lugn och optimistisk. But even in this difficult period he looked around and he was struck by the absence in the university of any serious religious teaching. Men även under den här svåra perioden så tittade man omkring och märkte av att avsaknad av någon seriös religiös vetenskap på universitetet. He started then with some professors an institute for religious sciences. Därför började han med flera professorer institut för religiös vetenskap. And that was quite something new in university life. Och det var faktiskt något väldigt nytt i den universitetslivet. In 1945, after the war, he was named auxiliary bishop to Cardinal Van Rooy. I 1945, i slutet av kriget, så blev han nämnd som hjälpbiskop till kardinal Van Rooy. And he remained until the death of the cardinal in 61. Och fortsatte i denna post till döden av kardinalen i 1961. He was consecrated a bishop on December 16, 1945. Den 16 december 1945 så konsekreras han som biskop. It is at that moment that he chose that motto in the Holy Spirit, in the Holy Ghost. Det var vid just den stunden han valde som motto i den heliga anden. And in that period, as an auxiliary bishop, he developed also an important ministry in giving religious teachings and talks for the radio. Och under den här tiden som hjälpbiskop så utvecklade han ett viktigt prästarbete i att ge religiös undervisning per radio. He was influenced by the ministry of Monsignor Fulton Sheen in New York. Han blev stark Monsignor Fulton Sheen från New York hade stort inflytande på kardinalens prästarbete. And he became aware of the ever-growing importance of the media in the world after the war. Man fick upp ögon för hur viktigt medierna hade blivit efter kriget. He stressed the importance the church could not be absent in the press, radio and later on television. Han lade tonvikten på att kyrkan fick inte vara saknad bland rapporterna, bland radio och senare bland television. And it is during these years that he met also Miss Veronica O'Brien, an Irish envoy of the Legion of Mary. Och det var under den här tiden som han träffade Veronica O'Brien, en irländsk sändebud från Maries Legion. She came to him and convinced him that the Legion could be a means of evangelization. Hon övertalade honom att legionen kunde vara en metod av evangelisation. He started with her help the first groups of the Legion of Mary in Belgium. Han grundade med hennes hjälp de första grupperna av the Legion of Mary i Belgien. And from then on, Veronica remained with him till the end of his life, and she was really an instrument of the Holy Spirit. Och från den dagen så stannade Veronica med honom till hans sista levnadsdag, och hon var verkligen en redskap av den heliga ande. Unremittingly, she gathered information about the church of the world.
open even more broadly the vision of Bishop Sunan's on the church. Outvärdligt så tog han fram mer och mer information om kyrkan, öppnade ännu större kardinalens synvinkel på kyrkan. And then in 1961, after the death of Cardinal Van Rooy, he was appointed Archbishop of Malines, and he added the name of Brussels to the see. Archbishop of Malines, Brussels. I 1961, efter döden av kardinal Van Rooy, han var invald som ärkebiskop på den 24 november och tog som namn ärkebiskop av Malines och Brussels. And quite rapidly, 3 months later, he was created a cardinal on March 1962, on the feast of Saint Joseph, a saint he liked very much in his prayer life. Och det är 3 månader senare så var han invald som kardinal, konsekrerad på den 19 mars 1962. Just den här dagen var festdagen för helgon Sankt Josef, så en helgon som kardinalsuellt hade stort som hade stort inflytande och stort tilltro i hans personliga böneliv. And it was not by any chance that Leo Sunens had chosen his motto as bishop. Det var ingen slump att Leo Sunens hade valt hans motto som biskop. Because from then on he was looking around where the Holy Spirit was at work in the church. Från den dagen så hade han letat omkring och sett var finns helig anden, var är den i arbete i vår kyrka. And he saw the liturgical renewal as one first such move that he discovered. En av de första upptäckten han gjorde var den liturgiska förnyelsen inom kyrkan. During the Second Vatican Council, he was one of the promoters of the liturgical renewal. Under andra Vatikankonciliet så var han en av de största påtryckare för den liturgiska förnyelsen. But I must say, this was not really very influential in his ministry. Men jag måste säga att det här var faktiskt inte särskilt inflytelserik i just hans prästarbete. The second move of the Spirit, as I mentioned already earlier, was the Legion of Mary. Den andra rörelsen, den heliga anden, och som jag har sagt innan, the Legion of Mary. He saw the importance of this method of evangelization. Han såg viktigt, hur viktigt den här metoden av evangelisk arbete. Because under the inspiration of Frank Duff, the founder of the Legion, ordinary lay people went to visit homes. För under inspiration av ledaren och grundaren Frank Duff, vanliga lekman gick och besökte hem. To pray with the families and to spread the good news of the gospel. För att be med familjerna och sprida den goda nyheten av evangeliet. He wrote then a book about Errol Quinn, an Irish envoy of the Legion, hoping that one day she would be sanctified. Han skrev en bok om Errol Quinn, en irländsk sändebud av the Legion of Mary, i hopp att en dag hon skulle bli helgad. And helping them also in giving a theological foundation, he wrote Theology of the Apostolate of the Legion of Mary.
Han skrev också för att försöka hjälpa teologin av apostelämbetet av Maris Leon. And the third discovery that was the ecumenical movement. Den tredje upptäckten för honom var den ekumeniska rörelsen. And this is really very important in his life. Det här var väldigt viktigt i hans liv. And that comes back from his period as a seminarian. Och det kommer tillbaka från hans tid som prästseminarist. Because as a seminarian he followed closely what happened during the Berlin conversations. För under hans tid som prästseminarist så följde han nära det som hände under Berlins konversationer. Right after the Second World War, Cardinal Mercier met Lord Halifax, an Anglican from York. Precis efter det första andra världskriget, första världskriget, Cardinal Mercier träffade Lord Halifax, en Anglican från York. And both started what I would call the first ecumenical conversations. Både grundade vad jag skulle kalla det första ekumeniska samtal. The meaning was try to unite both Christian churches. Meningen var att försöka samla bägge kristna kyrkor i enhet. And a Benedictine monk, well known to Cardinal Mercier, Dom Lambert Baudouin, helped them. And Benedictine monk, Dom Lambert Baudouin, hjälpte dem. He wrote an essay, United, Not Absorbed. Och han skrev en uppsats, enat men inte absorberat. And that was meant to open a door to unity between Anglicans and Catholics. Och det var menat att öppna en dörr för enighet mellan anglikanerna och katoliker. But what so often happens in the church, the Catholic hierarchy in England was very, very suspicious. Men som ofta kan hända inom kyrkan, att den engelska katolska kyrkans hierarki var väldigt misstroende mot dessa samtal. And at the death of Cardinal Mercier, they succeeded in stopping these conversations. Och efter döden av Cardinal Mercier så lyckades de stoppa dessa samtal. But since that time, important members of the Anglican communion came regularly to visit the site of the conversations in the Archbishop's house in Malines. Men sen den dagen så kom regelbundet medlemmar av den anglikanska kommuniteten till kardinal Messias hus i Malines för att besöka platsen för de här historiska samtalen. And students remembered this the period as a seminarian, and he followed since then the footsteps of Mercier as an archbishop. Cardinal Suels kom ihåg den här tiden som prästseminarist, och han följde efteråt fotstegen av kardinal Mercier. And he started regular contacts with the Archbishop of Canterbury as well as with the Archbishop of York. Han följde samma steg som kardinal Mercier och påbörjade regelbundna kontakter med bägge ärkebiskopen av Canterbury samt ärkebiskopen av York. And during the Second Vatican Council, his ecumenical views were even broadened by his regular contacts with the ecumenical observers of the different Christian denominations. Och under andra Vatikankonciliet hans synvinkel på den ekumeniska rörelsen var öppnad av de olika besökare från olika kristna samfund.
vid den andra Vatikankonciliet. It were these observers who invited him regularly to the United States. Det var dessa besökare som regelbundet bjöd honom in till att besöka dem i USA. Because they told him, and he was often listening to what they said during the council, they told him, we follow with great interest the developments in the Catholic Church. De sa till honom, och han pratade ofta med dem, att vi följer med stor noggrannhet och stor förväntan det som händer i katolska kyrkan. But you have to know, they said, that very few people at home heard about it. Men du måste förstå att hemma hos oss är det nästan ingen som har hört talas om det här. And this was the reason of his frequent visits to the United States after the council. Det här var orsaken för hans regelbundna resor till USA efter andra Vatikankonciliet. And that will have also influence on what happened later in his life. Och det skulle ha stort inflytande på vad som skulle hända senare i hans liv. And then we come to the fourth move of the Holy Spirit in his life. Och då kommer vi till den fjärde rörelsen av den helige Ande i hans liv. From the moment Pope John the 23rd announced the Second Vatican Council, the Cardinal was aware this is the work of the Holy Spirit. Från den dagen, från den stunden som påven Johannes den 23 skickade ut invitation till den andra Vatikankonciliet, kardinalen visste om att det här måste vara ett arbete av den helige Ande. And then you see how the Spirit works in the life of persons. Och då kan vi se hur den helige Ande arbetar i livet av personer. When we look back and in the light of the role filled by the Cardinal during the Second Vatican Council and afterwards, this long preceding period, especially as auxiliary bishop, presents itself as a time of preparation for him. När vi tittar tillbaka i ljuset av vad som hände vid andra Vatikankonciliet och efteråt, hans långa tid som hjälpbiskop ser ut som en förberedelse för det som skulle komma. And as an auxiliary of Cardinal Van Rooy, he wrote an important note giving his vision about the future of the Catholic Church. Fortfarande som hjälpbiskop så skrev han en viktig meddelande som gav hans vision för framtiden av den katolska kyrkan. And he wrote about the role that the Council, the Vatican Council, could play in the badly needed renewal of the Church. Och han skrev om den roll som andra Vatikankonciliet kunde spela i den väldigt viktiga och välbehövande förnyelse av kyrkan. This note that was never published except in some Vatican archives is really one of the most striking papers that Bishop before the start of the Council gave and wrote at the request of Pope John the 23rd. Den meddelen är de slagande papper av biskoparna som innan början av konciliet hade givits vid begäran av påven. And one important thing also, he had really the needed discernment, and he always chose really people who
could help him in his work, the right persons to assist him. Och han var väldigt bra att få välja den rätta hjälppersonen, medhjälpare, som kunde hjälpa honom med hans arbete. Alltid den rätta personen för det rätta jobb. And during the whole council, he was surrounded by experts, and I named two Belgian bishops, Bishop Charu of Namur and Bishop de Smet of Bruges. Under konciliet så var det många som samlade kring honom, bland annat de belgiska biskopen, biskop Charu av Namur, samt biskop de Smet av Bruges. But even more important, an outstanding group of theologians of the Catholic University of Louvain. Men en mer slående så fick han en stor grupp med teologiska från universiteten av Louvain. And then, rapidly, he became one of the four moderators of the council. Snabbt så blev han en av de fyra moderator av konciliet. Many of his interventions were historic. Många av hans ingrepp var historiska. But in the light of his later role in charismatic renewal, he only mentioned his answer to another cardinal who had said that charismas were only needed at the beginning of the church. Men i ljus av hans senare roll inom den karismatiska förnyelsen, så kommer jag endast ta fram hans svar till en andra kardinal som hade sagt att karismarna var endast nödvändiga i början av kyrkan. And he defended in a striking way the view charismas are always essential for the church as signs that the Holy Spirit remains always with his people. Han försvarade på en slagande sätt den syn att det karisma var alltid väsentliga för kyrkan, som en tecken av arbetet av den heliga anden, att den heliga anden alltid stannar kvar hos Guds folk. And out of love for the church, even at a moment when it was not understood by many, he wrote the book Corresponsibility in the Church. Utav kärlek till kyrkan, även när han var inte förstod av många, så skrev han en bok, samarbete och samtagen av ansvar i kyrkan. Because he felt that some of the fruits of the council were in danger. Och kanske för att han kände att vissa frukterna från konciliet var i fara. And I can testify it took him much courage to come out for his opinion. Och jag kan säga att det tog mycket mod för honom att komma fram med hans opinion i den här frågan. And I can compare it. He even argued with the Pope as once Paul did with Peter. Och som jämförelse så kan man säga att han också argumenterade med påven på samma sätt som Paulus har gjort med Petrus. And I'm deeply convinced that this is true love for the church he always served faithfully. Och jag är övertygad att det här är sann kärlek för den kyrka han alltid tjänat trofast. Even when his interventions were criticized by many colleagues. Även när hans ingrepp var djupt kritiserade av hans kollegor. And then came the fifth, the last discovery of the work of the Holy Spirit in the church,
the charismatic renewal. Och sedan kom den femte och sista arbetet, rörelsen av den helige ande som han hittade, den karismatiska förnyelsen. Veronica heard in 1972 that in the United States there was a new movement called at that moment the Catholic Pentecostals. Veronica fick nys om en ny rörelse i USA som vid den tiden hette det katolska pingstvännen. To her contacts in the States, she received information and brought it to the attention of the cardinal. Genom hennes kontakter så fick hon information och tog fram det till uppmärksamheten av kardinalen. He was always looking, where is the Holy Spirit at work? Han tittade alltid efter vart är den helige andens arbete. Vart jobbar den helige ande? And at the end of 1972, he invited Father Francis Martin to inform him about this movement. Och i slutet av 1972 så bjöd han in Father Francis Martin och var övertygad att den här, för att övertyga honom om det här arbetet med den helige ande. He was at once convinced this is the work of the Holy Spirit. Han var djupt övertygad att här är arbetet av den helige ande. And he asked Father Francis to pray over him for the baptism in the Spirit. Och han bad Father Francis att be för honom under dopet i den helige ande. And then in March 1973, he was once more invited to give some ecumenical lectures in the States. I mars 1973 så var han en gång igen inbjuden för att ge ekumeniska föreläsningar i USA. And at the beginning and the end of this journey, contacts with charismatic groups were planned. Och i början och i slutet av hans resa, kontakter med olika karismatiska grupper var inplanerade. At the beginning with the Community of Hope in Comfort Station, New Jersey, before his lectures journey. I början, innan han började hans föreläsningsresa, så träffade han kommuniteten av Hope i Comfort Station, New Jersey. And then at the end, in Ann Arbor with the Word of God community, because he wanted to know more about what the Holy Spirit was doing. Och vid slutet av resan i Ann Arbor med en ordet av Gud kommuniteten för att han ville lära sig mer om vad den helige ande gjorde. And together with Veronica and another priest, I accompanied the cardinal. Tillsammans med Veronica och en andra präst så var jag personligen med kardinalen. And I will say more about what happened to me in my personal testimony at the end of the talk. Och jag kommer att berätta mer om vad som hände med mig under min personliga vittnesbörd vid slutet av den här samtalen. The cardinal became fully aware of the strong new move of the Holy Spirit in his church. Kardinalen blev fullt medveten om den starka rörelsen av den helige ande inom hans kyrka. And from then on, he resolutely supported the new communities, the prayer groups. Och från den dagen så var han väldigt trofast och i sin trodde ordet verkligen på dessa rörelser, på alla dessa jobb i helige ande och dessa bönegrupper. But also guided by the Holy Spirit, he was not blind for the dangers. Men verkligen av den helige ande så var han inte blind till faran. Some people with the best of intentions were so influenced by Pentecostal churches
and by their inspiring way of praying and exercising the charismas, that they moved away from the teachings of the Catholic Church. Wij te blijven aan het volk, even met een beste afzichten, kunnen we tittelen op pingstvennerne en zo deze inspirerende wegen tilbeden en deze weg zetten liggen tonwitten op helig anden. Dat de kunnen over tijden dras bort van leren van de katholische kyrkan. And he went to Rome to speak about this, what he called authentic work of the Holy Spirit. But he insisted in Rome also, this move needs guidance. Han gick till Rom för att prata om dels den här och arbetet med helig anden och jag kan försäkra det. Men också prata om det, hur väsentligt det var att det skulle vara vägledning för folket. But very few in Rome were impressed by what he was saying. Väldigt få i Rom var imponerade av det han skulle säga. And as a sign, the Curia asked him not to go to the first international leaders meeting of Catholic Charismatic Renewal in Grotta Ferrata in 75. Och som ett tecken på det här, Curian bad man inte gå på den första internationella karismatiska katolska rörelsemöte i Grotta Ferrata år 1975. But Pope Paul VI was more open. And on Pentecost 75, he authorized the cardinal to preside the Eucharist for the participants of the First Worldwide Congress at the papal altar in St. Peter. Men påven Paul VI var mer öppen. Därför på pingsten den år så gav han auktoritet till kardinalen att vara ledare över Eucharistin för alla deltagarna av den första världsvida kongressen vid den påvens personliga altar i St. Petrus. After the consecration at that mass, a wonderful song in tongues filled the air of St. Peter for some long moments. Efter konsekrationen av Eucharistin, en vacker lovsång i tungotal fyllde St. Petrus under flera stunder. I think it was the first time they heard singing in tongues in St. Peter. Jag tror att det var första gången de hade hört lovsång och sång i tungotal i St. Petrus katedral. Even while it was not sure till the last moment, Pope Paul VI entered the St. Peter after the end of the Eucharist. Även om det inte var bestämt till sista stunden, så kom påven den sjätte, påven Paulus den sjätte, till katedralen efter slutgörande av Eucharistin. And he addressed the participants of the Congress, calling the charismatic renewal a chance for the Church. Och han sa budskap till medlemmarna, till deltagarna av konferensen, och kallade den karismatiska förnyelsen en chans för kyrkan. And because of his concern that Catholic charismatic renewal remained in the heart of the Church, he invited some of the leaders to come to Brussels and to stay there with him for some time. Och på grund av hans rädsla och hopp att den katolska förnyelsen skulle stanna i hjärtat av kyrkan, så inbjöd han ledarna för den katolska karismatiska förnyelsen att bo hos honom i Bryssel. Ralph Martin and Steve Clark resided then also for some years in Brussels, in close contact with him. Ralph Martin and Steve Clark bodde flera år i Bryssel med och kunnat väldigt nära kontakt med honom.
And the Igro, that later became Igres, resided quite for a while in the residence of the cardinal in Brussels. Og Igro, som ledade blev Igres, hade sin kontor under flera år hemma hos kardinalen. And Father Fio Mascarenhas from India, who presided at that moment, the Igro remained in Brussels till the officers moved to Rome. Och jesuitprästen Father Fio Mascarenhas från Indien, som var ledaren för den tiden för Igro, bodde kvar i Bryssel till den tiden som kontoret hade flyttat till Rom. And this move to Rome is also important, since the cardinal felt time is right to be centered in the heart of the church in Rome. Och den här flytten till Rom var väldigt viktigt, för då kände kardinalen att tiden är inne för att kontoret och rörelsen ska flytta till hjärtan av kyrkan i Rom. And really, his concern to be really implemented in the heart of the church, well, there is an image he used when speaking at the meeting of charismatic renewal in South Bend, Indiana. Och han ville att den katolska förnyelsen skulle stanna kvar i hjärtat av kyrkan. Och en bild han använde för det här, han tog en fram under en stor konferens på en jättestor fotbollsstadion i South Bend, Indiana. And the cardinal addressed the participants and a large plane flew over the stadium. Och medan kardinalen pratade med deltagarna så kom en stor flygplan över fotbollsstadion. He had to stop for a moment because of the sound of the plane, and then he continued with the remark, "You saw this plane, it has two wings, and the same for us. We have two wings, the Holy Spirit and Mary." Och efter flygplanet kom, det blev ett stort oljud, så han fick stanna hans tal några sekunder. Och sen efteråt så samlade han sig och sa, den här flygplanet du såg, den hade två vingar, men vi har också två vingar. Vi har den helige Ande och Jungfru Maria. And Pope Paul VI understood the concern of the cardinal and asked him to be the ecclesiastical link between the renewal and the Vatican. Påven förstod hans rädsla och farhågor och bad honom att vara den ecclesiastiska länken mellan förnyelse och Vatikanen. And the cardinal attached great importance to the theological foundations of the renewal. Kardinalen satte stor tonvikt på den teologiska grundstenen av förnyelse. And in May 74, from the 21st till the 26th, he took an initiative. I maj 1974, från den 21 till den 26, så var det initiativtagare. He organized in Malin a meeting with an outstanding group of theologians and leaders of the renewal. Organiserat en möte i Malin med en utvald grupp av slående teologer och medlemmar i förnyelsen. And they were also in contact with some consultants, theological consultants, who didn't attend the meeting. Och de var också i kontakt med flera teologiska konsulter som var inte deltagande i mötet. And Professor Joseph Ratzinger, the actual Pope Benedict XVI, was one of those consultants.
professor Josef Ratzinger, vår nuvarande påve Benediktus den 16, var faktiskt en av dessa konsulter. And it was Father Killian MacDonald, a Benedictine from the States, who wrote the final text that was approved and signed by all participants. Det var faktiskt Father Killian MacDonald, en Benedictine från USA, som skrev den slutgiltiga texten som var godkänd och signerad av alla deltagarna. And this is really what is called the first Malian document, Theological and Pastoral Orientations on the Catholic Charismatic Renewal. Och den slutgiltiga dokumenten, det är vad som skulle kallas den första Malians dokument, teologiska och pastoral orientation, inriktning av den katolska karismatiska förnyelsen. And then afterwards, the cardinal, sometimes with the help of others, wrote himself some more Malian documents. Och kardinalen tillsammans med hjälp av andra skrev också flera Malians dokument. And I mentioned in 78, Ecumenism and Charismatic Renewal, Theological and Pastoral Orientations. I 1978 så var det boken Teologiska ekumenism och karismatiska förnyelse, det teologiska samt pastoraliska inriktningar. And in 1979, together with Don Helder Camara, he wrote Charismatic Renewal and Social Action, a dialogue. Och i samarbete med Don Helder Camara i 1979 skrev han Karismatiska förnyelse och socialt arbete, en dialog. And very important, in 74, the cardinal wrote a new Pentecost question mark. Och väldigt viktigt, i 1974 så skrev kardinalen en ny pingst. And taking in hand these books, I don't have the impression, written 74, that it is outdated. När jag tar boken i hand och tittar i den, den här boken skriven i 1974, så känner jag inte mig att den är daterad, att den är gammalt. I rather see a prophetic vision about the future of charismatic renewal. Istället så ser jag en profetisk vision för den karismatiska förnyelsen. And I want to share two passages stressing the role of the renewal for the whole church. Och jag vill dela med er två stycken som lägger tonvikten på rollen av förnyelsen i kyrkan. And on page 113 of the American edition, there is also an English edition, but this is the American one. I read, the work of the Holy Spirit is fundamental. Arbeten av den helige anden är fundamental. That is, it has to be the basis of everything else in Christian life. Det måste vara grundstenen av allt annat i Kristi liv. The rediscovery of the power of the Spirit is a fundamental part of church renewal. Den återupptäckten av styrkan av den helige ande är en fundamental del av den kristna förnyelsen. It has on the, to be at the basis of everything else, and it will of necessity affect everything else. Det måste ligga som grundstenen för allt annat, och det kommer logiskt nog att ha påverkan på allt annat. Worship and liturgy. Lovsång och liturgi. Community. Samvaro. Daily life together.
Den dagliga livet tillsammans. Service. Tjänande. Evangelism. Evangelisk arbete. And then further on that page, another. The ideal espoused by the spontaneously recognized leaders of movement. Och sen på den sidan, den idealen, den idealen som togs fram av det som valdes eller trodes vara ledarna av den karismatiska förnyelsen. And the words leaders and movement, he enclosing quotation marks as inadequate expressions. Och orden ledare samt förnyelse så la han upprorstecken kring. So he, för att han inte tyckte att det var adekvat ord. The ideal is that this move should disappear. Och idealen var att denna arbete, den här förnyelsen, skulle försvinna. And the cardinal continues, that's exact. Det är precis det vad vi vill ha. The ambition of the charismatic renewal is to eliminate itself as soon as possible. Målet av den karismatiska förnyelsen är att kunna ta bort sig själv så fort som det är möjligt. Much as on another level, the biblical and liturgical movements have ceased to be identifiable groups since they disappeared into the life of the church. På samma sätt som den bibliska samt liturgiska förnyelserörelsen, den går inte att se längre inom kyrkan, för de har försvunnit in i resten av kyrkan. And the purpose of the renewal is to disappear when the goal is reached. Målet med den karismatiska förnyelsen är att försvinna när dess mål är fullgjort. Even as a river loses itself when it merges into the sea. På samma sätt som strömmen, som floden, förlorar sig själv när den kommer in i havet. Till där, this quote. And I know this goal is not yet reached. Jag vet att den här målen har inte ens fullgjort ännu. Our goal is to become apostles of the baptism in the Spirit. Vår mål är att bli apostlarna av dopet i den heliga anden. In order that all Christians and the whole world are affected by it. I meningen att alla kristna och hela världen kommer att bli påverkade av det. And I would like to develop this idea tomorrow. Och jag kommer utveckla den här idén imorgon. Thank you for the translation. Tack för det. And now, can I give my personal testimony? Or will we have a break? How long will the testimony be? 7 minutes. Okay, then we take the testimony and then a break. So, he has no longer a text. Well, I mentioned that in March 1973, I accompanied the cardinal to the States. So you följde med kardinalen till USA. This was not what happened regularly. Det här var inte regelbundet för mig. The cardinal always needed someone to accompany him, and he asked usually a priest to go along with him. Kardinalen behövde någon att komma med honom, men vanligtvis så bad han en präst att komma med honom. And a professor of the University of Louvain had to accompany him. But his mother became critically ill and he couldn't go with the cardinals. Och vanligtvis en professor av universitetet av Louvain skulle vanligtvis följa med. Men dessvärre den vanliga blev djupt
kom ni inte följa med på resan. So the cardinal say, Wilfrid, then you go along. Då sa kardinalen, Wilfrid, du ska följa med. Since 72, since the cardinal got interested as a secretary, I also read the documents that arrived. But that was really not my cup of tea. Från 1972, efter kardinalen hade blivit intresserad i arbetet, så hade jag fått läsa dokumenten så fort de kom in. Men faktiskt, det var inte någonting som jag kände särskilt mycket för. This was something emotional, and I didn't understand it at all. Speaking in tongues, of course, that was inimaginable. Det här blir ju någonting känslomässigt. Det fattade jag inget om. Och det här att prata i tungor, det hade jag ingen idé om det. Det gick ju inte. And so, I entered in Convent Station, the Den of the Lion. Och med dess tro, så när jag kom till Convent Station, så kändes det som jag gick in i lejonets håla, som att de skulle komma till attack. We had there a sharing of scriptures, and it was the sharing about the first chapter of Colossians. Där pratade vi igenom första kapitlet i Colossians, i Colossians. And there is said, I ask the Lord that you will live always according to the will of the Father. Och då sa jag att jag ber heliganden, eller jag ber Fadern, att ni kommer alltid att leva enligt viljan av Fadern. And there I was struck. I, and that's the grace of the Lord, I was always faithful, and the Eucharist was always the heart of my priestly life. But still, I became aware there is quite some dust on it. Och då blev jag slagen, och vid den tiden så var såklart mikrastin den väsentligaste, viktigaste delen av min kyrkliga liv. Men jag blev slagen att det fanns ganska mycket damm på den. And then, for the first time in my life, I attended a large charismatic prayer meeting. Och då, för första gången i mitt liv, så var jag närvarande på ett stort karismatiska förnyelse bönemöte. So, I was impressed. Jag var imponerad. I even heard praying and singing tongues. Jag hörde till och med folk som sjöng och bad i tungor. I felt, well, the prayer is going on. It is praying. Och jag kände den här bönen den fortsätter. Det är faktiskt bön. So the Spirit started to work in my heart. Så den helige ande började arbeta i mitt hjärta. And the next day, one of the sisters of the convent asked me what I thought of it. Och nästa dag, en av systrarna vid konventen frågade mig, vad tyckte du om det här? I said, I am impressed. And then she said, why don't you ask for the baptism in the Spirit? Jag sa lite frågvis. Jag är imponerad. Då sa jag, ja men jättebra, då ska du fråga efter dopet i den heliga anden. And then I said, don't push me, sister. Tryck mig inte i det, sister. But then, the priest told me, no, but you are going with the cardinal for 2 weeks
You prepare yourself, and in an hour, if you wish, you can ask for the baptism in the Spirit. Read the Acts of the Apostles. And so during the journey I did this, and indeed, in an hour, I asked some of the students of the Word of God community to pray over me for the baptism. Pressen kom upp till mig och sa, okej, vi kommer inte till dig in i det här. Men du kommer vandra med kardinalen under 2 veckor. Och jag ber dig att under den här tiden att du förbereder dig genom att läsa apostelgärningar och be på det här. Och när du kommer fram till Anna Arborg i slutet av din resa, så kan du be dem om du vill att be för dig för en dope till den heliga anden. Och det gjorde jag, och de bad för mig och jag fick dope till den heliga anden. And I must say, I was joyful, I was at peace, but I didn't feel at that moment anything particular. Och i den stunden så fick jag glädjens ande och jag fick friden i mig. Men mer än så kände jag inget skillnad. But coming home, I started really to feel the Spirit at work. Men när jag kom hem så började jag verkligen känna den heliga anden i arbete. Well, the first thing was hunger for the Word of God, for the Bible. Men första more than there, even before. Den första saken, det var en längtan efter Guds ord, efter Bibeln. Ännu starkare än det hade varit innan. The second thing, the sacrament of reconciliation. Well, that was one of those sacraments where I fell the dust on it in my life, because nothing happened. I rediscovered the importance of this sacrament in my personal life. Och det var just bygdens sacrament som i mitt liv, jo, jag visste att det var en viktig del av det kristna livet, men det var ganska mycket damm som låg på det, och jag kände inte någon djup känsla där. And since then, the Spirit gave me also quite a ministry in inner healing and in servicing to the sacrament of reconciliation. Och med den heliga anden tillgav mig känslan av just vikten av bygdens sacrament. Och då började jag en prästarbete med som lade tonvikten på helande genom bygdens sacrament. And summing up globally, my whole life as a priest changed gradually, taking out all fear in order to serve the Lord where I could and where He called me. Och i summation, hela mitt globala liv som präst, det gick upp i att sakta, ta allt rädsla bort från mitt liv, så att jag kunde fyllas av Gud och så att jag kunde göra det jobb som Gud hade kallat mig till. I could, of course, tell much more. One remark still. The cardinal never really asked me anything about the renewal. So he didn't push me at all. But afterwards, I know he told me that he prayed for me. Sista avsnitt om det medel. Kardinalen under den här tiden aldrig så sa, pratade han med om det här. Jag kände mig ingen trick att jag skulle be för den heliga anden. Men efteråt, efter jag hade tagit emot det, så sa han till mig att jag har tryckt in till dig, men jag bad för dig. Jag bad för dig att du skulle känna vikten av den heliga anden i ditt liv. So,
Sorry that I'm a little bit too long. No problem. Förlåt att det tog lite extra tid. Thank you for the breather. But now I think we need some break. But let us be disciplined because we have not so much time. 10 minutes and then we are going to listen to Christoph.